dags för veckans övning igen. Idag så tänkte jag att vi skulle göra en övning som jag kallar hängande planka. Vet faktiskt inte om det finns något annat namn på den. Kan hända. Jag brukar göra den i en sån här vinkelbänk. Och det är ju inte det som finns på alla gym, men man kan säkert hitta någonting liknande. Jag ska visa några andra alternativ också. Jag tänkte börja med att visa vad det är för någonting. Baka fast den här lutter. Jag tycker det är lite skönt att ha någonting under knäna så jag får en liten vinkel att översträcka knäna. Och här är på. Vi är bak. Och bara håller. Betyder mycket jobbigare än vanlig planka. Jag gillar att hålla händerna här ute. Komma ut en bit. Rotera tummarna ut så att jag får en bra hållning på axlarna. Härifrån så kan man ju jobba upp. Då blir det ju jobbigare. Ju längre bort händerna är, desto jobbigare blir det. Självklart kan du säkert ha en viktskiva, en hantel eller någonting också om man vill göra en jobbigare. Men för min del tycker jag att det räcker rätt så bra här. Jag brukar dö någonstans ungefär efter en minut. Men vill man köra kortare intervaller med tyngre motstånd, då har man slängt på någonting i händerna. Härifrån ska man jobba lite dynamiskt med motståndet, det vill säga upp, ner. En arm. Det är ena sidan som får jobba lite mer. Den har överdrivit mycket. Det som är viktigt här är att man inte tappar svanken. Kommer ut i det här läget. Trycker ihop diskarna. Eller då att man håller lite för mycket här uppe. Självklart kan man ju jobba lite små crunch. Det vill säga jobba små. Man vill jobba lite mer dynamiskt. Självklart kan man ju göra det här om man nu har någonting som man kan sätta fast fötterna under. Så kan du göra något liknande. Att bara komma bak här. Hålla precis innan du slår i med ryggen. Enklare att hålla här uppe. Se bara till att du är så rakt som möjligt i ryggen. Har du sandsäck, sänk sandsäcken över fötterna. Du kan säkert ta skivstång här över en liten... Du får vara lite påhittig. Hemma finns det ju soffa, den kan man ju kanske sätta in fötterna under. Och så bara hålla statiskt här. Okej, det var veckans övning. Ses om en vecka.